Ja, bovlare, då är detta serie 3 och vi är inne i cirka femte rutan. Ja, som ställningen är just nu så är man upp 25 på första, man är back 51 på banpar 2 här framför oss. Man ligger back 2 på banpar 3 där precis Jenny Wegner sätter en dubbel och man är back, nej, man är upp 25 längst ut på högerflanken. Och ja, ska SBC ha med detta minsta att göra så måste man verkligen plocka mycket här. Ser stort sett nästan hopplöst ut. Allt som SBC ska göra är att hålla fokus på spelet den sista vägen ut. Och skulle vi ha en slutställning här efter, vilket skulle troligtvis stänga matchen, så kommer vi att bryta då och konstatera vad situationen är. Och precis så såg vi Josefin stå och lämna också tomruta. Har man inte då med. Man måste verkligen skärpa sig här. Det här går inte bara att släppa vind för våg. Det här måste man vara mycket mer noggrann med. Linderoth singel och vi har Sandra framför oss här som kan utöka. Ja, så nära på att göra det. Ja, och då sätter Kristina istället 2. Längre ut täckt. Och Leni täcker också där. Jenny. Bra träff, men 4 blir kvar. Aj, aj, aj. Slarv, Sandra. Kom igen. Sandra som är ett av de värsta korten här. 5.59 är hon en av dem som leder på. Ja, kryss från Anna. Ja, det ser ut ju, där är ju visserligen 2 barnpar, men som sagt spara behöver bara hålla fokus på de här 2 barnparen. Så är det här dessvärre historia för hemmalaget. Och SBC som försöker ta sig tillbaka på något vis. Men rutorna börjar ju allt mer också att rinna iväg. Ja, vänster där, Josefin. Och där 3 stycken där och... Ja, där träffade du rätt igen, Sandra. Hänga bort. Eva Jönsson. Krusar hon också. Ja, då vill det till att man börjar rycka till. Ja, coach Anders vill ge det en sista chans det här. Om man har möjlighet och kan hitta på någonting här så är det dags för det nu omgående. Och ja, krus för tester. Och Kristina plockar väg det där. Samtidigt så lägger spår och nya insatser och se om man kommer i fatt här och kan rent av stänga det här helt och hållet. Ja, längst ut har Kajsa nu helt plötsligt. 5 stycken. Ja, då kommer den banan alldeles strax att svänga om. Och
Då ska vi se här. Täckt för Rebecca. Nej, här lämnar en i en tumruta. Var en kägla bakom där. Josefin. Ja, sätter en till. Leni, kryss. Katrin, längre ut, kryssar hon också, dubbel. Sandra smäller in en där, dubbel där också. Ja, då ser det ju allt dystrare ut och det här kommer troligtvis att vara avgjort ganska så snart. Ja, längre ner står Anna. Och Katrin och mumsar på något gott. Tar lite ny energi i kroppen. Får man kanske choklad eller annat man behöver. Och Jenny sätter en dubbel. Ja, som det ser ut här så svänger samtliga banor nu. Och nu är uppförsbacken rena väggen snart för SBC. Den chans man hade håller på att rinna helt och näven. Ja. Sandra ska utöka. En tid då. Ja då, visst. Underbart att se. Ja, Rebecca nära att få den också. Täckt ifrån Charlotte. Och Anna. En till. Ja, då kommer vi hålla koll lite på vilka siffror de har sen. Vi ska se tre från Josefin. Ja, vilar lite på huvudet. Vet inte riktigt hur det där gick till, men ja. Strike är ju strike, sen hur det går till. Likadant för Josefin där i spader. Får också en liten konstig strike, men ja, så är det väl ibland i bowling. Det här rullar allt mer åt en tung förlust för hemmalaget. Ska ju nästan snart ett mirakel till. För att kunna göra något åt det här. Ja, och Madeleine i spader hjälper till att utöka så att man kan vara klar. Och då kommer ju se en helt annan sista serie som vi kommer välja att utesluta då vi vet att resultatet är klart. Så av det läget kommer vi nog inte att följa det. Skulle det ske något dramatiskt om någon är på väg mot en 300 så är det ju klart att vi kommer komma in för det. Men just nu ser det inte ut att vara riktigt så. Madeleine stänger där, trippel, 2-12 i serien. Josefin, SBC, 2-25. Therese Hermansson, 1-75. Och går in och tittar här på lite siffror. Ulrika Larsson, 2-04. Josefin Linderoth, 2-26. Och se här vad som händer. Kajsa. Ja, det blev 3 över där för henne. Ja, bättre går det för Leni. Och även också för Jenny som utökar 4 stycken.
kan få sin femte och sista där att stänga scen med. Skulle betyda att hon stänger den då på... Kan stänga den på 2,27 som högst. Eva. Ja, bra försök. Är på att peta på käglan. Men nian vill ju inte ge sig. Ja. Ja. Jenny Wegner, som sagt. 2,27 i serien. Och om vi tittar då också lite här på Sandra, utökar hon även. Ja, glad också. Vi då så vara de som är uppe på över 600, 619 för tillfället. Om vi tittar på siffrorna här så har bästa i spåret ligger, ska vi se, Madeleine. 2,45. Kajsa Wegner 6,25 har hon. 6,52 Annie. Och Sandra är ju inte klar än. Hon har fler slag kvar. Josefin Linderoth 6,62 och Jenny Wegner 6,46. Anna längst ut har så slag kvar och vi kan välja att fokusera lite mer ditåt. Så. Nåväl. Ja, hur gick det där till? Ja, hur gick det där till, Sandra? Ja, ja. Sex stycken är ett faktum. Och då stannar Sandra 6,79. Det är hon ledande på. Ja, sista slagen för Anna Andersson och vi kan konstatera att ett stackars SBC får rikta in sig på att kvala för att stanna kvar i eliten. Då mer eller mindre vi kan räkna med att skrufna kommer i alla fall plocka någon poäng borta, de är inte för dåliga. Om vi tittar snabbt på SBC-siffror. Josefin 6,06. Kristina 5,79. Therese 5,60. Leni 6,08. Ulrika Larsson 6,19. Charlotte Persson 5,22. Och Rebecca Lundahl 6,41. Ska vi se Anna Andersson för spader 6,27 har hon. Ja. Då kan vi ju konstatera att det här är över för spaders del, för SPCs del. Ja, ja. Det är tufft, det är tungt, det är inte kul när det blir så här, men ja. Vissa lag ligger ju lite i tabellen där de är för att de, ja, är så bra. Sista slagen längst ut. Tittar vi på Eva Jönsson. Katrin kommer också komma över 600. Men det här är alltså som sagt klart för spaders del. Man har gjort uppgiften kort och effektiv. Och där, ja, där såg vi
Katarin sprang iväg på en liten runda. Ja. Ja, med det så kan vi konstatera att segern är klar för Spader som kan slappna av, och man är även ligger bra bit på när det gäller serien eller menar, i tabellen. Tanken är att man vill befästa sin position där. Ja, men ställningen 1-14 kan vi konstatera att Spader bjuder ju på en show, och vi kommer inte behöva sända det sista eftersom att den här matchen är klar och det kommer inte vara något större som kan ske av intresse. Och som sagt, skulle en trehörning vara på gång, och då naturligtvis så kommer vi att komma in där för att följa om det blir en sådan ända ut. Så med det sagt så tackar Skånes Bollreporter med samarbetspartner Kylak, Ängelholms bowling, Ström, Olympia bowling, Däckbilen i Skåne och Kurapong för att ni har följt oss under den här tiden som vi har sänt matcher. Och ja, där ser vi Josefin Lindros sista slag, och det blir vad vi rundar av här ifrån Baltiskan med.